Ja, det var hårda tider. Jag var född på 1854. Och på 50- och 60-talet var det nödår. Så folket åt barkbröd. Jag minns barkbrödet. Vad gjorde det bröd? Vi tog bark utav tallar och tog bort det yttre skalet och det som var näst stammen. Det torkade och mål på kvarnar och blandade med havremjöl som var sammalat. Och så bröd och mössa. Det har jag smakat, men barkbröd har jag inte smakat. Men i grannstugorna har det. Ja, det är mösbröd också. Ja, utav... Varför möss då? Utav renlandsmassa. Och så blandade väl i skurk och... Jaså? Skurk, det var ett slags syrgrej. Ja, det finns fler sorter alltså. Ja, stor och liten skurk. Tillsammans stort. Jajamän, det drack tillsammans. Ja, det brukar väl äta tillsammans kärl. Ja, det åt du. Tillsammans grötfat. Det åt tillsammans. Och det har hörs i ski som det. Ja. Hörs i tre. Det var väl tre. Det var 3 skidor förstås. Det hade jag en si. Ja. Ja. Så törktigt och skia på byxlår och... Det var väl aldrig till kört på den tiden? Jo, mycket mer än det gör nu. Vad gick det till det då? Ja, det var, jag är ifrån ner i Sockna, jag född. Och samma tid brukade jag ha båtar, de hade också stora roddbåtar som de rodde Upp över älva? Ja. Och då brukade jag gå ihop hela gång så det är inte att bli sällskapar till få hjälp till ro. Och så fanns det mer än 2 handelsspår i Hedsockna och de var här i vid kyrka. Och så det när det träffades gubban på lördagen så kunde de fråga, ska du till kyrka i morgon? Nej, jag har väl tobak nu. Jaha. Och kärringan när de träffades, ska du till kyrka i morgon? Ja, jag skulle ha haft med lite bomullsgarn. Kanske det var någon kärring som skulle behöva några kaffe. Men det var sällsyntheter den tiden. Jag hade köpt allt det de skulle ha här. Fick du köpa på söndagen? Jajamän. Jag var med mor med in i handelsbutiken. Det var en gammal bondgård väster om kyrka här. Och brukade vara inne och handel. Vilken tid på söndagen som helst. Det var ingen fråga då. Men han lär sig Gunbjörn hade handel. Ja, det var det senare. Ja. Men det var förut det. Ja, svaret var gift med en knäck då. Jo, det gick väl bra det då. Jag var väl gift länge? 58 år. Han var väl bort mycket? Och vi hade 12 barn. 4 har dött minderårig, men 8 har jag fostrat på det där Lillknäcktorp. Han var väl bort en stor del 2 år? Ja, på möta på Trossnäs. Jaha. Och så sökt för tjänst i Dalarna på vintern. Jaha. Det fanns inte arbete på här. Så han var bort nästan hela år då? Ja, nästan. Så jag fick sköt mig bäst jag vill själv hem. Och det var när barnen var i uppväxtåra? Men barnen var små. Jaha. Ja, det var nog besvärligare. Jo, men det gick. I min barndom släppte jag ut svinanborn som den andra boskapen. Men då skulle jag ringa i tryn
tänkte de skulle kunna rota förstöra. Och det var en särskilt som de kallade profession som skulle gå i gatan och sätta i de ringarna. Eller så kallad tingshusvaktmästare nu. Ja. Den gick i gatan och ringsvina. Och så fick de gå så ut och leva på grund. Yes. Den här professorn, han tar den annars att göra. Han har på den mer han skulle göra också. Ja, professor kastade ut sa det nästa domare. Ja, när de skulle ha spö. Ja. Jag minns väl. Ja, det var han som skulle dela ut där. Byn Jäpet hette Möre. Det var ett tingshus i min barndom. Det var en särskild gård som de hade en pål. En stock. Upp och ner så. Så var det en slåsätt uppe i. Och som de hängde upp den, de som skulle ha spö. Nätt upp så passade tånan nåd backen. Och så var det visst att det var professorn som skulle utföra den som man stod med käpp och vink hur många slag de skulle ha. Det var par, två spö. Och där var det avklädd över kroppen. Så jag såg det inte, men min mor vet jag det då. Jag såg det hur många par spö de skulle ha. 40 par, det var dödsstraff. Och det var det visst ett som de har. Ett som brott var. Ja, och det skulle professorn utföra. Och han slog hårt då? Ja, det var ett som länsman stod och vinkade med käppen där. Jaha. Han skulle visa hur hårt det skulle vara.